breeze into that city, people gonna stoop and bow. All them women gonna make me. Tack för att du tackar. Jag har sagt att jag ska
Oj, nu står hon här och räknar ner. Hur är det centrum då, Stefan? Och så avslutande, så håller tyst på den. Unga, unga. Ja, där är vi nöjd va? Ja, där är vi. Bra det, då kör vi 10 sekunder till live start. Flaggman tar över.
Ja, så ska vi se. Av ledaren kommer du vidare testförd av andra placeraren. Ledaren just nu det är Niklas Månsson testförd av bil nummer ett, Tommy Bergfeldt. Går det på båtreparation nu där. Månsson gör lite blundare och gör att Bergfeldt gör om igen. Och Månsson pressar sig förbi här sista platon här, slutar. Bergfeldt hittar nog snabbare isen men får några i hinnen där sen. Oj, Månsson hamnar på taket. Aj, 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 vad tråkigt. Han åkte lite för tajt där och går runt. Tappar också ingen mer än en placering, men nu är han... Oj, oj, han gör en fyra bara på lördag att han tappar en till placering där. Och så hakar han ihop en stackare också. Aj, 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 aj. Det var en drastig bromskastning här. Så vid slingan så har vi 1, 4, 3, 5. 2, 7, 6, 9, 8, 10. Ja, kommer ledan de andra placeraren bakom här. Här. Låt ha en varva längre mellan. Ursäkta mig, där kan man dra på sig då. Och det är rustande kräck här. Vi pratar om 2 sekunder mellan andra ner till sjätte plats. Samtidigt när vi landar rullar på taket. Och finns det det kunde vara med antal att det var någon av förarna som låg lite längre upp tidigare. Oj, oj, gör en mycket plattform också. Hamlar upp och ner där i klutdelen av banan. Alla bilar lyckas och kvitsa den. Som du där. Det blir en bra startning där borta också med lite startsträckning. Oj, vad tungt det har varit där. Oj, på slutet av banan. Det är ju så trångt där borta. Det finns inte så många spår heller. Det är väldigt svårt att hitta på det. Nu är det här. Hur stor marginal har vi mellan bil nummer 1, Tommy Bergfeldt och bil nummer 2, Niklas Månsson på andra platsen. Månsson, det kommer färdigt där. Där kommer han förbi. Det fyller 7,4 sekunder. Och vad har vi toppen nu? Oj, här blir det. Här ligger sista chikan. Min sista chikan är fixad. Där kommer han. Mitt i hela planeten med förare. Här kommer Månsson när vi kämpar för drivs här att komma kall. Det är inte lätt att det. Nu har vi att bli bromsad. Bara kör 4,5 minuter. Bakom platån ligger en bil till in. Under platån. Får den bort det där? Jaha, den sista delen. Jaha, åh, där. Jag tror det var den där borta där. Ursäkta mig. Oj, ja, den bilen tar ner så snabbt hjälp tillbaka. Ja. Vi tar avstånden över tur nu då. Det grön skillnad här mellan bil 2 som åkte förbi slingan där och ledare bil 1 Tommy Bergfeldt kommer förbi slingan här som helst. Där kommer han, ja. Jajamensan. Vi vill titta de där tre. Gör om en av bilen där snyggt och fin. Då har vi bara en minut körtid kvar. En minut körtid kvar. Trakta mellan fältet för där är det ganska tajt mellan varandra.
det bara en halv minut kvar. En halv minut kvar att köra. Målgång. Var nummer tre vi saknar. Samtliga bilar i mål hit, slut.